Varmt välkomna! Mitt namn är Patrik Sandgren och jag jobbar på den näringspolitiska avdelningen på Teknikföretagen. Mitt namn är Cecilia Gabrielsson. Jag jobbar som marknadsansvarig på Yubico. Vi tänkte att vi skulle prata om cybersäkerhet idag och vi har ett samarrangemang här mellan just Teknikföretagen och Yubico. Och just idag, den 15 oktober, så samarbetar vi med Digital idag. Vi hoppas att det här ska komma att intressera er. Välkomna! Välkomna! Cybersäkerhet har hamnat i fokus under de senaste dagarna och det beror mycket på de stora attacker som har drabbat både företag och myndigheter. Och det här är en väldigt viktig fråga för både för Sverige och för våra företag. Med mig för att diskutera det här har jag två gäster idag. Vi har dels Johan Bojusik från Coop och vi har Sebastian Elfors från Yubico. Varmt välkomna hit. Tack. Jag tänkte att vi skulle diskutera lite kring cybersäkerhet och vad det är egentligen som man kan göra som företag och hur man ska se på de här attackerna med syfte då att vi ska kunna förstå det här lite bättre. Och det är ingen som har kunnat undgå, Johan, att höra och läsa om de saker som drabbade ditt företag i somras helt enkelt. Kan du berätta lite, vad var det egentligen som hände? Absolut. Om jag ska försöka hålla det någorlunda kortfattat så kan man väl ta oss tillbaka till fredagen den 2 juli. Någon gång på eftermiddagen där så ser vi hur vår försäljning går ner. Vi har centralt där vi kan övervaka antal transaktioner och de minskar snabbt. Och som alltid i den här typen av händelser så inleder vi då med en klass som incident. Vi säger att vi är en driftincident och de rutiner och process vi har träder då in. Ganska snabbt så kan vi konstatera att det är inte en normal incident om vi får kalla det för det. Vi har kommunikation och så vidare med våra butiker och så då eskaleras det här. Bland annat jag kom in då och ganska snabbt därefter så kan vi då konstatera att vi har drabbats av ett ransomware. Vi ser de här klassiska filerna där man ser en text som säger att ni behöver göra sig och så vidare. Och det verkar ligga på i princip alla våra servrar i butikerna då. Så det är ju ett tufft uppvaknande. Vi har inte varit drabbats av den här tidigare, den här digniteten i alla fall. Och så då gör vi så att vi tar kontakt med våra partners i det här. Vi har några stycken kring framförallt cybersäkerhet då. De kom in och initialt så fokuserar vi på 3 områden kan man säga. Vi försöker ta reda på vad det är som har hänt. Har vi en fortgående spridning? Och har vi tappat någon information? Så natten egentligen mellan fredag och lördagen går till de här 3 frågorna. Och någon gång på tidigt då, lördag morgon, lördag natt så kan vi konstatera då att dels att vi kommer inte kunna öppna butiker. Och då har vi vår Coops krisledning är ju också i kraft då och får den informationen. Vi kan också konstatera då att vad vi är drabbats av är det så kallade incidenten då. Det vill säga att ett verktyg som vi använder eller vår partner använder för att hantera våra servrar i våra butiker är drabbat. Och det är det som då har slagit ut våra servrar och därmed tappar vi all försäljning. Vi kan också konstatera att vi har inte någon pågående spridning. Och vi kan framförallt också konstatera att vi har inte förlorat någon data. Vilket var väldigt viktigt för oss för att då hade vi vidtagit helt andra åtgärder. Så när vi har de här 3 svaren egentligen så blir vi då övergår vi ett återställningsarbete. Och det kan man väl säga lite förenklat består av 2 spår. Det ena handlar om att rulla ut det vi kallar för Scan and Pay. Vi hade det i ett 100-tal butiker och då försökte vi snabbt få ut det ännu fler för att kunna öppna butiker. Och sen har vi spåret som jag främst var involverad i är ju att återöppna våra butiker igen. Och det var självklart en tuff uppgift för det verktyget som vi normalt använder för att sköta om våra servrar i butiker var ju det som var utslaget. Så vi hade tappat den möjligheten. Och så vi fick ju både då uppfinna nya metoder och nya arbetssätt faktiskt på väldigt kort tid. Och från lördag förmiddag någonstans så påbörjas arbetet. Installera nya servrar som vi kallar det då. Tekniker börjar åka till varje butik. Så vi har väl från lördag, söndag någonstans 100-150 tekniker ute och hjälper oss att öppna våra butiker igen.
För alla butiker var drabbade? Vi har väl ungefär 700 butiker som är drabbade. Vi har 800 totalt, 700 av dem är utslagna helt enkelt. Kan inte ha öppet. Så då påbörjar vi återomställningsarbetet och från och med tisdag någonstans så börjar vi öppna butiker igen. Och då jobbar vi efter ett antal principer också där vi säger att storlek på butik är viktigt. Så vi prioriterar stora butiker. Vi prioriterar också närhetsprincip. Att har vi tagit en butik så försöker en tekniker ta en butik som ligger i närheten för att få en effektivitet. Och vi försöker också fundera på och fokusera på butiker som kanske är ensamma i en ort. Om det bara finns en Coop-butik där så förstår vi att våra medlemmar och kunder är väldigt beroende av den. Så det är också en parameter i det här att försöka hur ska vi prioritera arbetet i Sverige då. Men som sagt, från och med tisdag så har vi tekniker som åker Sverige runt, dygnet runt med att återskapa de här servrarna och tekniken egentligen i våra butiker. När vi då är framme på torsdagen så har vi faktiskt lyckats öppna alla våra butiker igen. De är inte uppe i full kapacitet, men som sagt, när vi bedömde att vi hade 50% av vår kassakapacitet igång så plockade vi nästa butik istället. Så någon gång under torsdagen så säger vi att nu har vi alla butiker öppnade, vilket i min bok då är en helt fantastisk insats av oss, men mina medarbetare och våra partners som alla jobbade fantastiskt bra tillsammans. Så det brukar vi ibland säga att det var de första 7 dygnen ungefär som fokuserade på det. Och sedan hade vi fas 2 som vi kanske kallade då, där vi då fokuserade på att ta resterande kapacitet. Och saker som vi kanske inte har med i första varvet. Det kanske fanns sån här det vi kallar Scan and Pay, eller Shop Express. Shop Express, att få igång den typen av lösningar också. Och det pågick kanske då ytterligare 20 dagar eller något sånt där. Då kunde vi takta i det ske i samma intensitet längre. Så det var väl i korta drag incidenten, vad vi gjorde i närtid och sen har vi självklart nu då efter det också fortsatt med ett antal aktiviteter som vi jobbar med och kommer jobba med framöver. Gick det som ni hade planerat? Man kan väl kanske inte planera för en sån här incident, utan ni fick väl kanske tänka samtidigt som ni arbetade, men flöt det på när ni väl hade liksom satt er plan i verket? Liksom. Fick ni ut teknikerna på plats? Var butikscheferna där och kunde öppna upp dörrarna? Liksom? Men man ska ju säga att vi hade självklart inte planerat för det här. Vi hade tur, några medarbetare hade tagit fram vad vi kallar för en ransom playbook. Som vi tog fram den under våren. Vi hade inte hunnit lägga jättemycket tid på, men vi hade den på plats. Och vi hade hunnit tänka på några av de här frågorna, vilket vi hade nytta av under själva incidenten. Men sen som jag sa, det är självklart att det fanns beslut eller ibland man tyckte som på Coop, varför kommer inte någon tekniker dit snabbare och så vidare. Men på det stora hela så fungerade det fantastiskt bra och återigen våra partners gjorde en fantastisk insats. Så att det jag kan se och kunde vara med om fungerade jättebra och jag upplevde att samarbetet mellan vi som jobbade med operativt med hantera incidenten och vår krisledning var också väldigt bra och tydligt. Det fanns en tydlig ansvar, vem gör vad, hur rapporterar vi och så vidare, vilket gjorde att vi hade ett maskineri som fungerade väldigt bra för Coop i Sverige då. Jag tyckte det fungerade jättebra. Jätteintressant. Sebastian, du som jobbar med just säkerhetsfrågor på Ubicos sida. Är det här vanligt förekommande att man drabbas av den här typen av storskaliga attacker? Eller hur ser det utifrån ditt perspektiv? Ja, det har ju ökat senaste åren, definitivt. Och om vi tittar på de attacker som finns så finns det lite olika kategorier. Den första kategorin skulle jag säga account takeovers. Det är den vanligaste och det är väldigt mycket nätfiske. Man får ett mejl som använder, man klickar på någon länk och så hamnar man på en webbsida som fiskar upp lösenord eller one-time passwords. Det är det vanligaste. Och man börjar även se riktade phishing-attacker, så kallade spear phishing, vilket var ganska vanligt under amerikanska presidentvalet och man riktade in sig på vissa kampanjarbetare till exempel. En annan attack som är väldigt vanlig, det är så kallad malware attack. Och det är det som vi ser komma på bred front nu 2020-2021. Och den gamla malware-attacken, den klassiska malware-attacken, det var ju virus, trojaner, keyloggers, spyware. Det är det som har förekommit i decennier egentligen. Men det som har kommit nu, det är ju ransomware, vilket innebär att man går in som hacker, stjäl en databas, krypterar den och sen så ägnar man sig åt utpressning. Att om man inte får betalt i bitcoin, då läcker man ut det på dark web. Och vi ska återkomma till en del sådana som har drabbats av det då. Och så är det förstås supply chain attack och då är det som händer med Kaseya då.
Andra attacker, social engineering, väldigt vanligt. Man har fejkade identiteter, man kan komma in som kanske byggnadsarbetare på ett kontor. Själva verket så är man där för kanske stjäla en dator. Telefonsamtal till privatpersoner drabbar jättemycket äldre. Hackers ringer runt till äldre människor, ber om koder till bank-id och liknande. Fejkade anställningsintervjuer, man får business intelligence den vägen. Och sen är insider attacks också. Det är väldigt vanligt. Det handlar om utpressning eller mutor av administratörer. Man betalar helt enkelt någon för att stjäla dokument. Och sen finns det lite mer avancerade tekniska attacker, så kallade web application attacks. En är SQL injection. Man skickar väldigt långa strängar i en databas och kan få ut information den vägen. Och sen finns det så kallade denial of service attacks. Och det är i princip, man skickar enorma mängder nätverkstrafik på en server så att hela systemet går ner då. Och i det här fallet här, egentligen, alltså vad du egentligen säger här, det är att den attacken som drabbade Coop, det är bara en i mängden av olika typer av attacker som kan drabba ett företag. Ja. Och är det så att man drabbas av en av de här typerna av attackerna, eller är det ofta att de här kommer, att det finns en kombination av attacker helt enkelt? Du använder social engineering eller du använder malwares, eller hur brukar det se ut? Kombinationer är jättevanligt. Så att det vanligaste är ju att den phishing-attack som börjar, man kommer åt credentials, man loggar in på system, stjäldata och då kan man installera ransomware och leakware. Lite nyare varianten är ju supply chain attack, det vill säga att man kommer in bakvägen via leverantörer, att de installerar ransomware via sina övervakningssystem. Då. Så att det finns alla tänkbara kombinationer. Det kan ju förekomma även social engineering i samband med detta. Då. Är man med på tårna då helt enkelt? Har det ökat ett medvetande runt de här sakerna? Eller är det... I Coop så har det av naturliga skäl ökat väldigt mycket. Vi kan komma tillbaka till det också. Men absolut är det så. Det finns en betydligt större medvetenhet också och ändå en vilja att hantera det här. Vi hade gjort saker tycker vi tidigare och självklart så har vi nu identifierat ytterligare saker som vi kommer och har genomfört också. Från er sida då, alltså Sebastian, du som jobbar med de här sakerna till vardags då, är det så att det här har ökat? Liksom? Många har ju jobbat hemma nu under pandemin och det har ju liksom ändå blivit en snabbare digitalisering helt enkelt. Har det också inneburit att de här typen av attacker ökat, eller är det på en jämn hög nivå, eller hur ser det ut från ditt perspektiv? Det har ökat väldigt dramatiskt under 2020 och det var egentligen två saker som hände. Och dels var det covid-pandemin som du nämnde. Och Google räknade så mycket som 18 miljoner mejl per dag extra, alltså phishing-mail då, för att fiska lösenord. Och det berodde helt enkelt på att folk tidigare satt man bakom brandväggar, man hade skydd och jobbade på kontor. Och helt plötsligt var man tvungen att flytta hem. Många företag var inte beredda på det, så hade man user ID password som var känsliga för phishing-attacker då. Det var det ena. Och det andra var presidentvalet, där det uppstod en väldig massa attacker mot valkampanjerna på båda sidor ska sägas då. Och de var lite mer sofistikerade. Då var det mer grupper från till exempel Ryssland, Iran, Kina som ofta gick in och försökte komma åt deras sociala medier och mejl givetvis och kampanjmaterial den vägen. Ja, det är ju superintressant. Kan man tänka sig då att det kommer avta nu med de här typerna av attackerna när folk går tillbaka till kontoret, eller kommer vi ta med oss andra beteenden? Och det här, har du någon tanke kring det helt enkelt? Trenden är fortsatt ökande. Så tittar man på antal phishing-attacker, framförallt då, som Google har statistik på, så kurvan går brant uppåt. Så att de har fått en blodad tand på den mörka sidan så att säga. Så att det fortsätter. Hur omfattande är de här attackerna då? Är Coop ett undantag i det här fallet? Eller pratar om 18 miljoner mejl som man försöker fischa på lösenord och liknande helt enkelt? Är det här ett massivt problem helt enkelt? Är fler företag än man tror drabbade? Ja. Det finns dels ett mörkertal. Så att de flesta lägger locket på den tystnadskultur som råder inom många bolag. Men många bolag drabbas så hårt att det inte går att mörka så att säga. Och vi har några väldigt tydliga exempel. Bland annat Vastaamo i Finland. Det var ett sjukvårdsföretag. Drabbades 2020. Det var lösenordsstöld, phishing-attack som det började med. De installerade ransomware och läckte ut det här sen på dark web. Och Vastaamo vägrade betala. Vilket i princip ledde till att företaget gick i konkurs. Ett annat katastrofscenario det var US Colonial Pipeline i USA i år som drabbades. Och det inledde i princip också med en phishing-attack och det ledde till att all
bensinförsörjning på hela östkusten låg nere i en vecka. Så att Coop är ett exempel, men det finns väldigt många andra. Och så sent som förra veckan drabbades Aktieinvest, nätmäklare, också en ransomware-attack. 60 000 kunder kunde inte logga in på sina konton. Det kan ju få fruktansvärda konsekvenser, både om det är just mot sjukvårdssektorn eller om det är då känsliga personuppgifter, eller bara om man ska då göra sina matinköp till exempel, helt enkelt, som är nog så viktigt helt enkelt. Men alltså, har ni någon uppfattning från Coops sida? Vilka låg bakom den här attacken? Har man försökt titta liksom bakom det här? I det här fallet så har ju våra partners och det finns ju myndigheter och amerikanska myndigheter har undersökt det här, och kan vi peka på att det finns en grupp som heter Revel som man kan konstatera ligger bakom just attacken som vi utsattes för, eller som kan säga utsattes för, och vi råkar använda dem då. Så att i det fallet är det väl, tror jag, är min bedömning klarlagt vem som låg bakom attacken. Ja. Och det är uppenbart så att det finns olika typer av hackergrupper som opererar och som fungerar nästan som kriminella företag, helt och organisationer, och gör de här attackerna. Men du nämnde också, Sebastian, här att det finns även nästan som statsunderstödda grupper som utför de här attackerna. Hur ser du? Det är inte längre tal om några tonårshackers som gör de här grupperna, utan det här är organiserade och statsunderstödda aktörer i princip som launchar såna här attacker. Jo, så att under presidentvalet så då var det 3 grupper framförallt som låg bakom. Det var en rysk grupp som hette Strontium, det var en kinesisk grupp som hette Zirconium, och det var en iransk grupp som hette Phosphorus. Så att de tog grundämnen och uppkallade sina grupper efter då. Och sen så har vi då förstås Revel som Johan nämnde. Och det finns även framförallt en nordkoreansk grupp som låg bakom WannaCry. Det här är ett ganska gammalt virus som kom för 5 år sedan. Men det låste ju datorer, krypterade hårddiskar och drabbade väldigt många privatpersoner. Så att det är väldigt mycket östeuropeiskt, Ryssland, Kina, Iran och även Nordkorea. Och de här grupperna, de anfaller helt enkelt då företag i Sverige och Västeuropa. Och USA. Och USA, ja, just det. Vad tror du, Johan, varför när det här drabbades så gick ni ut och var väldigt öppna med att ni hade drabbats helt enkelt, och var också väldigt transparenta i det återställningsarbete som ni påbörjade. Det är ju inte något som kanske hör till vardagen. Och det här som Sebastian också tar upp, att det skulle vara omfattande attacker, kanske inte är någonting som vi läser om till vardags heller. Vad tror du det beror på helt enkelt? Finns det en du nämnde det, Sebastian, att det finns en tystnadskultur runt de här sakerna? Om jag pratar för Coop och hur vi tänkte och resonerade, så dels i vårt fall med 700 stängda butiker så var det väldigt svårt att inte kommunicera kring det, och min erfarenhet och bild av att då är det mycket bättre att tala om så mycket vi kan, så ärliga vi kan, för vi får en förståelse, vi kan prata med våra medlemmar och kunder vad som händer och hur vi försöker komma tillbaka. Jag kan också notera att tack vare att vi gjorde det så erbjöds vi också väldigt mycket hjälp och stöd från andra leverantörer, partner som vi kanske inte alls köper någonting från eller har någon relation med, men det var väldigt många som hörde av sig och frågade, kan vi hjälpa till? Vilket någonstans värmde väldigt mycket. När man sitter där och är jättetrött och jobbigt, att bara någon fråga betyder mycket. Sen kanske inte vi alltid kunde ta emot hjälp eller hans svara, men det fanns en omtanke, vilket jag tror gynnar oss alla i längden. Att kunna prata mer om det, dela erfarenhet och så vidare. Så resonerade vi, och därav efteråt också att det är därför vi står här och pratar om det, för att vi får mycket tillbaka också. Så tänker vi. Det är ju uppenbart i alla fall att det är ju en fråga som har kommit tydligare på dagordningen i och med att ni har kunnat prata om det. Och jag fascineras återigen över att det inte är mer skriverier runt det här när man tittar på just magnituden runt det här, och också att det finns väldigt organiserade kriminella som står bakom det här helt enkelt. Den här gången, Sebastian, så drabbades Coop. Du tog upp några andra exempel. Det verkar som att det här är väldigt vanligt förekommande. Vad kan man göra för att skydda sig? Ja, dels så ska man skydda sig på individnivå. Dels som privatperson och dels som anställd på företag. Sen så är det skydd på företagsnivå och sen så är det skydd på samhällsnivå. Så att det är verkligen 3 nivåer. Och om man tittar på först och främst som privatperson, det gäller att hålla sin programvara uppdaterad. Uppdatera operativsystem, appar och så vidare, både på mobil och dator. En annan sak man ska vara väldigt försiktig med, det är ju mejl. Okända avsändare med bilagor som kan innehålla makron eller länkar som
går till phishing-sajter och liknande. Och sen så använda lösenord och gärna tvåfaktor-autentisering, det vill säga one-time passwords och liknande för att logga in, skydda sin utrustning. Och sen lite övrigt smått och gott att undvika publika nätverk, slå av Bluetooth när man inte använder det och så vidare för att undvika exponering av sin mobiltelefon. Men det är för individnivå helt enkelt där. Men vad du egentligen säger här också, det är att vad du gör som individ har också en avspegling sen på om du till exempel är anställd på ett företag till exempel. Ja, då gäller ju allt det där. Plus att man ska ju dessutom förhålla sig till företagets säkerhetspolicy och följa de riktlinjer för datasäkerhet som finns. Och då tillkommer ytterligare saker som skydda informationen, lagra den i rätt databas, kryptera där det så krävs. Och sen så för företagen så är det återigen då, hålla all information, alla system uppdaterade. De kan även använda VPN och det har varit ju väldigt synligt under covid-pandemin att det är viktigt att kunna logga in säkert, autentisera och även kryptera all information. Då. En annan viktig sak för företag det är ju riktlinjer, audits för säkerhetsarbete. Och det finns ett antal audits man kan göra som ISO 27000, ISO 3402, SOC 2 etc. Är det dyrt? Ja, det är ganska dyrt. Men det är å andra sidan ett krav i många fall. Som i USA finns en lag som heter Sarbanes-Oxley, förkortat SOX. Och om man ska vara listad på ett amerikanskt aktiesajt, då måste man helt enkelt förhålla sig till SOX. Och då är ISO 3402 ett krav. Från Coops sida, alltså du står där och nickar Johan och det här är inga nyheter för din del heller helt enkelt. Jag gissar att ni delar de här sakerna. Men har ni haft från Coops sida, finns det liksom en tydlig IT-policy och säkerhetspolicy och liknande som både omfattar själva företaget och de anställda till exempel? Jo, men det finns och har funnits. Men det vi ser väl, som jag tidigare nämnde, att vi har gjort ett antal aktiviteter under i år och tidigare år också. Där vi då för något år sedan höjde nivån, där vi tyckte att nu måste vi förbättra oss. Men det finns ju fler saker att göra. Vi tog några saker under sommaren självklart, direkt. Och vi jobbar nu med en plan som då har via styrelsen fått kanske då en högre prioritet än vad vi hade innan attacken. Så, men vi, ja, som alltid, det handlar om att säkra det här på individnivå och sedan se hur vi gör det på helheten också. Det är väl då kanske det blir svårare ibland. Ja, och i ert fall här så verkar det, även om ni såg om ert hus och hade byggt det väldigt stabilt, så drabbades ni genom att en leverantör helt enkelt, det var där som säkerhetshålet finns. Har ni någon kommentar runt det? Vi kan börja med dig Johan. Hur ska man se på det? För det är ju det här mycket, mycket svårare. Det räcker ju inte med att bara ni har bra IT-säkerhet utan det är hela leverantörskedjan, vilket du nämnde inledningsvis Sebastian, helt enkelt. Ja, men exakt. Och det är väl därför vi gärna ser fler samarbeten inom branschen och i Sverige också. Hur kan vi tillsammans hantera det här, hjälpas åt? För att det är mycket större än ett enskilt företag eller organisationsproblem eller utmaningar. Så att det tror vi är viktigt. Hur kan vi tillsammans titta på de här utmaningarna för att lyfta och skydda och förbättra oss? Så det är väl något vi är väldigt positiva till och bidrar till efter bästa förmåga. Och hur ser du det Sebastian? Du nämnde ju här också leverantörskedjor, att det här är ett problem helt enkelt. Borde liksom, finns det liksom en uppgift för staten här? Du pratade om individnivå och företagsnivå, men finns det någonting vid samhällsnivå? Borde samhället engagera sig mer i de här frågorna? Ja, och man kan ju säga att samhället gör redan det. Och det finns på EU-nivå väldigt mycket förordningar redan nu. EU Cyber Security Act kom 2019. Det finns även något som heter NIS-direktivet som innebär att företag och organisationer som är samhällskritiska för transport, elektricitet, telekommunikation och så vidare. Om de får en incident, då är de tvungna att rapportera till Datainspektionen. Så det är ganska intressant. Sen har vi GDPR givetvis, som alla känner till. Det handlar om privacy-skydd av individer. Och även en förordning som kallas för EIDAS, som reglerar identifiering och elektroniska signaturer inom hela EU. Och i USA där har Biden nyligen utfärdat en presidentorder som också gäller cybersäkerhet. Men det handlar om miljarder dollar som man kommer investera nu, framförallt i federal sektor, det vill säga militären och så vidare. Och sen finns ju återigen den här lagen, då, Sarbanes-Oxley Act, som alla företag som ska göra affärer i USA måste förhålla sig till. HIPAA finns i USA, det handlar om IT-säkerhet inom sjukvårdssektorn.
Också inom militära sektorn finns också regler som DFARS och FedRAMP och liknande. Det är väldigt mycket lagar och regler ändå som man måste känna till som företag helt enkelt. Ja. Om man ska in och vara verksam på det här området kan jag tänka mig. Ja. Finns det något på det motsvarande då? Alltså det här när man drabbas av en attack, gör man någonting? Det här är ju lagar och regler för att egentligen se till att förhindra att attacker uppkommer helt enkelt. Man bygger säkerhet och man bygger system och man försöker hitta både standarder och processer och funktioner och liknande. Men har vi några initiativ från svensk sida eller på europeisk nivå där man försöker också då kanske slå tillbaka attacker eller motverka attacker? Gör man någonting från Säkerhetspolisens sida till exempel? Ja, man håller på att inrätta ett nationellt cybersäkerhetscentrum. Och det är på regeringens initiativ. Och det håller precis på att beslutas. Och det är ett samarbete mellan polisen, Säpo, MSB och försvaret. Och det handlar egentligen om att bygga ett nationellt centrum, motsvarigheten till EU Cyber Security Agency som ligger just nu i Grekland. Och det handlar egentligen om att samordna resurser om det blir en storskalig attack på samhället. Skulle man från Coops sida kunna ha nytta av ett sådant centrum om det hade varit operativt helt enkelt? Hade ni någon stöd från myndigheterna i det här fallet eller fick ni sköta det via era privata partners som ni hade som hjälpte till säkerhetsmässigt? Vi hanterade det själva och via partners. Men jag vet att det fanns en dialog, förstår du inne på, om det hade varit fler av våra branschkollegor som hade varit drabbade så hade det varit ännu större problem för samhället. Så att jag tror absolut att vi skulle ha nytta av ett sådant initiativ och kunna få hjälp när det så krävs. Men jag har för lite information också för att i detalj kunna uttala mig om det. Men jag tror, upplever att vi skulle vara väldigt positiva att kunna få stöd och hjälp i motsvarande situationer. I det här fallet så har det kommit, nu har det liksom ligger ju säkerheten, tänker jag mig, som en ledningsfråga hos Coop. Men det verkar ju inte vara det hos kanske alla bolag. Vad tror du skulle krävas för att man får upp det? Krävs det en sån här incident för att det ska liksom kunna komma upp på agendan? Eller vad är det som behövs till för att man ska ta liksom säkerheten på allvar? Jag tänker mig att alla bolag i princip står inför en digital transformation och det här kommer man ju behöva ta ställning till helt enkelt. Och det finns ju väldigt mycket lösningar klara och det finns mycket regelverk. Så det känns ju som att det här är någonting som man borde sätta sig in från en ledningssida. Nej, men min bild, jag hoppas inte att det krävs en incident av motsvarande karaktär. Det är jobbigt. Men att vi pratar om det, att vi står här och pratar om det, hoppas jag hjälper och bidrar till att fler får upp det på agendan och börjar diskutera det. För det är väl dialogen som är det viktiga. Sen måste ju varje organisation titta på sina förutsättningar och vad man behöver göra. Men jag tror att genom att stå och prata om det så ökar medvetenheten att det finns någonting här som många behöver titta på. Hur ser du från din sida, Sebastian? Är det generellt så att man underinvesterar i säkerhet? Ja, det kan man ju säga i vissa fall. Och det har varit väldigt tydligt under covid-pandemin, framförallt med distansarbete, att det har varit eftersatt. Och det blir en väldig massa attacker och phishing-attacker inte minst. Och det är ju det är lite som med brandförsvaret eller militären, när katastrofen var där och huset brinner ner, då kanske man ångrar att man inte hade mer skydd för brandförsvar till exempel. Så att det är en balansgång också givetvis. Man kan ju inte investera oändligt mycket heller i cybersäkerhet. För de här hackergrupperna är ju väldigt sofistikerade. De hittar ju nya vägar, nya metoder hela tiden. Så om man bygger upp världens bästa brandvägg så kan de hitta en bakväg via någon form av supply chain istället. Ja, det går ju också tillbaka till om man tittar på just att du berättar om alla hotvektorer som finns runt där, eller alla egentligen attacker som man kan drabbas av. Det kan både vara externt, men det kan också vara internt. Där du behöver alltså ha en säkerhetskultur för att försöka förstå varför det är viktigt och varför man sätter upp de här reglerna och regelverken och hur man ska arbeta helt enkelt. Är det någonting som ni kommer att arbeta med på Coops sida? Just att få en ökad förståelse kring digitalisering och sårbarheter och liknande. Eller hur ser ni på arbetet framåt där, Johan? Ja, som jag sa, vi hade sedan tidigare en plan inom det här området och den följer vi. Vi har ju självklart lärt oss ett antal saker så planen kanske har blivit utökad med ytterligare aktiviteter. Och några av de saker vi ser som kanske viktigast, det är faktiskt utbildning av våra medarbetare. Informera vad som händer, vad man kan göra, hur man ska agera när man får mejl och så vidare. Så att man kan väl grovt dela in vår plan. Det finns tekniska åtgärder, du har nämnt några av dem som vi har gjort eller kommer göra och behöver göra. Och så finns det kanske då det här utbildning, medvetenhet för att
någonstans är det vi som användare och människor som klickar på de här länkarna eller vad vi nu gör. Det behöver vi jobba med. Så resonerar vi. Digital idag handlar ju om att man ska uppmärksamma egentligen digitaliseringens möjligheter, men också de kanske utmaningar som en ökad digitalisering av samhället och näringslivet står inför. Sebastian, utifrån ditt aspekt som jobbar med säkerhetsfrågor helt enkelt, vad skulle vara dina 3 bästa tips för de som lyssnar på det här seminariet och vill dels lära sig mer om de incidenter som har drabbat Coop här och hur man ska förebygga det, men också intresserade av att förstå cybersäkerheten bättre? Ja, först och främst för att få en övergripande bild av säkerheten för företaget så är audit det bästa. Och då är det ISO 27000 exempelvis, ISAE 3402, SOC 2 och så vidare. De är väldigt övergripande, de går igenom i princip allting. Det är allt ifrån utbildning av anställda till processer till tekniska investeringar som brandväggar och så. Så att det skulle jag säga är steg 1. Och bara en fråga där då. Om man vill göra sådana audits, var hör man av sig då? Det är alltså säkerhetskonsulter som gör det här? Eller var köper man den tjänsten? Eller är det någonting som man gör själv? Är det en självcheckning på något sätt? Eller hur går man tillväga? Det är de stora, the big four, som man brukar prata om. Alltså auditfirmorna. Revisionsfirmorna som de 4 stora. Vill man vara lite mer specifik kan man kontakta företag som är specialiserade på att göra intrångsförsök och försöka hitta eventuella brister som man kan åtgärda. Så att det är de 2 sätten man börjar med. Och sen när man har fått igång auditsystemet så kan man göra en self-assessment också. Så det finns olika sätt att gå tillväga. I vissa fall måste auditen dessutom rapporteras in. Som exempelvis ISAE 3402, den måste rapporteras till amerikanska myndigheter för att den ska kunna användas. Ett annat tips skulle jag säga det är ju att skydda sig mot phishing. I och med att det är den vanligaste attacken, någonstans mellan 60-80% av alla attacker inleds via phishing. Och det absolut enklaste sättet att skydda sig det är 2-faktorautentisering. Och det finns inbyggt i princip i alla molntjänster idag, alla stora mejlklienter från Microsoft, Google och så vidare. Så det är bara att slå på, även Facebook, Twitter, Instagram. Och vad innebär det för de som inte är uppdaterade med liksom cybersäkerhet? Vad innebär 2-faktorautentisering? Vad innebär det rent praktiskt för dig som slutanvändare? Det innebär att man har ytterligare någonting än bara sitt lösenord. Lösenordet är statiskt, det är samma man skriver in varenda gång. 2-faktorautentisering innebär att man har antingen engångslösenord som genereras antingen via mobilen eller av ett sms till exempel. Eller mer avancerade lösningar som säkerhetsnycklar. Det finns en ny standard som heter FIDO2 som håller på att byggas in i Windows nu, kallas för passwordless. Så det är det säkraste sättet att skydda sina konton. Och sen det tredje tipset jag skulle ge det är att ta backup av alla kritiska IT-system och ha möjlighet att snabbt kunna återställa. Och där hade ju ni topp på fötterna när det hände då. Toppen. Audits, 2-faktorautentisering och backup är alltså som en bra tips från dig Sebastian. Johan, hur ser du på det? Har du några tre bra tips eller 2 bra tips eller din top of mind tips helt enkelt? Exakt. Nej, jag instämmer i det Sebastian säger här. Det är saker som vi har på plats eller jobbar med. Det jag skulle lägga till är väl det kanske jag nämnde tidigare. Dels utbildning. Vi måste kontinuerligt utbilda våra medarbetare i vad det här innebär och hur man ska agera. Och det andra som vi jobbar mycket med i en stor organisation också, det är det vi kallar för livscykelhantering. Vi måste ta hand om våra redan gjorda investeringar. Vi måste kontinuerligt uppgradera dem och så vidare. Där vi ibland kanske då har liksom sagt att det här ska snart ersättas av något nytt. Vi behöver inte göra någonting. Och så blir det ofta det som är sårbart. Så att det är väl det jag skulle komplettera med i så fall. Alltså det vi kallar för livscykelhantering, utbildning. Toppen. Stort tack för det Johan och Sebastian. Jättevärdefullt att få ta del av er kunskap och era erfarenheter runt det här området. Och jag hoppas att ni som har lyssnat också har fått lära er nya saker. Och att ni tänker lite mer säkrare framåt och inleder ett säkerhetsarbete om ni inte redan gjort det. Så stort tack! Tack! Tack själv!